På kameran nu väl? Ja, det gör det. Och det här är den nya killen. Hallå. Och där har vi Enzo. Och Ann-Sofia. Tjena. Oj, hej. Tjena, Mr. Cowboy. Vänta. Vad gör han nu? Herregud. Wow. Kavajer! Vad fan ser du? Hur gjorde du det där? Teamwork! Det var den nya killen. Det är lugnt, Pontus, ingen fara.